Junior har längtat i många, många dagar. Får börja på förskolan som alla andra barn. Lite nervös är hon, fast hon skrattar hela tiden. Just denna dag är hon den lyckligaste krokodilen. Först får hon en egen hylla med en krok och en berätta om dig själv, vem du är, bok. Där kan hon sätta in bilder om hon vill på varenda en som är hennes familj. I leksalen har alla barnen samlats i en ring. De flämtar efter andan när Junior kommer in. Duvan Dennis blir rädd och flyger upp i en gardin. Men björnen Bibi älskar grönt och tycker Junior är fin. Var kommer du ifrån? Vem är din pappa och mamma? Frågorna är många och alla vill veta med detsamma. Varenda en viftar med sina händer och vill ha svar. Junior önskar att hennes föräldrar hade stannat kvar. Då kunde de berätta för alla barn att hon var snäll. Men de kommer inte tillbaka förrän det har blivit kväll. Junior vet att hon kan klara sig själv. Hon är faktiskt 5. Fast nu längtar hon därifrån. Nu längtar hon hem. Så många frågor och så många händer. Plötsligt vill alla vara hennes vänner. De klappar och smeker Juniors rygg med alla fjäll. Din pappa. Han är lång, va? Men han är snäll. Hela min familj är jättelång, men ingen är farlig. Egentligen är vår familj ganska vanlig. Det är jag som är barn och sen papporna är båda 2. Vi bor i ett stort hus som ligger alldeles nere vid ån. 2 som dig måste vara farligare än farligast varenda minut. Är de mörkgröna som en junior eller ljusa som grodfröken Knut? Har de lika många tänder och är de vassare än vassast eller mer? Min pappa Gösta är 5 meter lång och pappa Johan är nästan 3. Ni ska höra pappa Johan när han blir arg och ryter. Jag brukar putta ner honom i ån. Det är tur att han flyter. Junior pratar och skrattar så hela golvet gungar. De där papporna vill vi inte träffa, tänker alla ungar. Men plötsligt hör de hallå och hej i dörren en smäll. Juniors pappor är där. Det har redan blivit kväll. Hjälp, hjälp, ropar alla barnen. De är här och nej. De springer snabbt undan överallt och gömmer sig. En unge bakom varje liten stol, soffa eller dörr. De har aldrig varit så hiskligt rädda någonsin förr. Alla skälver av fasa när papporna än en gång ropar hej. Snart är de inne hos oss. Det är ute med mig. De väntar sig minst en farlig och hungrig krokodil. Men in genom dörren något helt annat tittar in. 2 giraffer med väldigt långa halsar skrattar och ropar hej.
Är det någon här inne som vill åka rutschkana sig? Hurra för pappor som är flera meter långa var och en. Hurra för pappor där man kan åka kana om och om igen. Alla vill prova. Åker gör snart varje litet barn. Juniors pappor lovar blir rutschkanor många andra dagar. En liten junior vandrar på savannen fram tillsammans med sina pappor, svans i hand. Hon gör små skutt i luften för hon är så glad. Till den där förskolan vill hon gå varendaste dag.